Jorden träffas varje sekund av 11 blixtar. 1500 stormar pågår någonstans på jorden just i detta ögonblick. Var tredje månad så sveper en stor tsunami över Stilla havet. Det finns 500 aktiva vulkaner på jordklotet, varav i snitt en har utbrott varje vecka. En stor cyklon sveper fram någonstans var fjärde dag. Det finns gott om naturkatastrofer och de har blivit fler. Inte minst rapporteras det fler naturkatastrofer därför att fler människor bor närmare haven och det finns fler människor på ställen som tidigare var folktomma. Ändå så är det mycket färre människor som dör i naturkatastrofer. I själva verket dramatiskt färre. Risken att en människa på jorden dör av en naturkatastrof är bara 0,5 promille och har minskat med 96% under de senaste 100 åren. Om vi blickar framåt så kommer risken att dö i naturkatastrof fortsätta att minska i ungefär samma takt. Många länder bygger mer jordbävningssäkra hus, bygger bättre fördämningar. Även ett land som Bangladesh blir allt bättre rustad. Där en cyklon i Bangladesh tog 500 000 liv på 70-talet så kan det idag vara några tusen. Om 50 år så kommer Bangladesh ha samma levnadsstandard som vi har idag och ha råd med stora skyddsvallar mot haven och floder och mycket bättre hus. Det finns många skäl att ta växthuseffekten och den globala uppvärmningen på allvar. Rädslan för naturkatastrofer är inte ett av dessa skäl. Jag heter Stefan Fölster. Läs gärna mer i Farväl till världsundergången.